Ja, för du har ingen mikrofon. Väldigt skönt. Ja, och vad tycker ni? Fantastiskt roligt att få stå där på scenen igen. Ja, ah, vad härligt. Lite extra nummer alltså. Och då börjar vi med Jay och Linnea. Och efter bara några sekunder så kommer ni att förstå vad det handlar om. Lyssna bara. Can't close my eyes and make it go away. How long must we sing this song? How long, 'cause tonight we can't be as one tonight. Unspoken under children's feet, bodies strewn across the deadest street. But I won't heed the battle call. It puts my back up, puts my back up against the wall. Sunday, bloody Sunday. Gun. There's many lost, but tell me who's won. Trenches dug within our hearts, and mothers, children, brothers, sisters torn apart. It's Sunday, bloody Sunday. Vilken härlig inledning på våra extra nummer. Jay och Linnea vandrar tillbaka och vi vandrar till juryn. Ja, de bästa duetterna genom historien har ju varit udda, omaka par, sådär kombinationer. Och jag tycker verkligen, ni kan inte vara längre ifrån varandra musikaliskt. Och det är kanske det som gör den här låten så bra. Jag tycker att det här var bäst hittills ikväll. Jag tycker att det var fantastiskt att få se er två tillsammans. En riktig rocksnubbe och en riktig jazzbrutta. Och den kombinationen var otroligt lyckad. Ni tog arenan bra. Ni lät bra. Klingade bra röstmässigt ihop också. Så full pott för mig. Ja. Vad kan man säga? Släpp låten på skiva för tusan. Tusen tack, Jay och Linnea med Sunday, Bloody Sunday. Och vi vandrar raskt vidare, pumpar upp lite stämning. Just det, det är tjejer.